Godmorgon internet, en sak idag nummer 479. Eh, jag vet inte vilket datum det är, den 12 februari kanske 2024. Men jag vet att det är dagen efter Super Bowl, så låt oss säga grattis till Kansas City. Låt oss säga grattis till Taylor Swift och, och Kelsey. Eh, och kanske också lite så här grattis världen, för det var en fantastisk match. Den började lite segt, men sen tog det sig. Och eh, vinst på övertid på det viset. Det är väldigt sällsynt i Super Bowl-sammanhang, så det var kalas. Eh, men jag ska naturligtvis inte prata amerikansk fotboll, utan jag ska ju prata AI. Förlåt Lennart Guldbrandsson, det blir AI idag också. Men ur ett annat perspektiv, för det handlar om annonserna eller reklamsnuttarna i Super Bowl. Eh, vid det här laget så tror jag att alla till och med i Sverige vet att det här är världens dyraste reklamplats. Jag tror priset i år låg på 7 miljoner dollar för 30 sekunder. Eh, you do the math. Eh, och eh, flera av de eh, inslagen, reklamsnuttarna, handlar naturligtvis om AI. Så jag listar lite grann här, eh, mest och minst och bäst och så vidare. Och mest överraskande var väl att Etsy, ni vet den här e-handeln eh, eh, e för hantverkare egentligen, att de hade en, en annons för att slå ett slag för sin nya gift mode feature eh, En ganska kul annons, eller en ganska kul reklamsnutt kan jag tycka. Eh, men att, att Etsy dyker upp i det sammanhanget med de kostnaderna. Mm. Spännande. Ähm, minst överraskande och kanske mest läkert, Crowdstrike, äh, som ju är ett äh, säkerhetsföretag som gjorde en take på den Trojanska hästen som väl var äh, exceptionellt tamt skulle jag säga. Äh, nej, tummen ner, bu för den. Um, också inte så här speciellt överraskande kanske att någon skojade till det med artificiell intelligens och artificiella uh, sweeteners. Uh, body Armor uh, gjorde en take på alla så här misslyckade uh, artificiella AI-videos och menade på att ingenting kan ersätta the real flavor uh, nej nah, flavour. Um, Däremot de två stora, Microsoft och Google tyckte jag gjorde två riktigt. Alltså Googles, för det första, de får mig alltid att gråta. De är så skickliga på att få fram det här lite, lite budskapet som känns. Och i deras fall så handlade det om en ny funktion för den som, den som är blind eller ser dåligt, för att hjälpa dem att fotografera. Där kan man helt enkelt talar om för dig vad den tittar på, vad som är in frame och så vidare. Och har ni inte sett den, jag får gåshud nu, har ni inte sett den så gå in och kika på den. Um, den heter Guided Frame, så att om du går till YouTube och söker på Google Guided Frame, Super Bowl, Commercial någonting, så kommer du hitta den. Och, och slutscenen i den, är, ja den är magisk. Uh, Microsoft, naturligtvis, Copilot. Eh, också riktigt, riktigt bra tyckte jag. Den kändes och den handlade naturligtvis om effektivitetshöjningar, kreativitetshöjningar, men hela storyn egentligen är hur Copilot hjälper dig att vara ditt, ditt bästa jag. Eh, och det tror jag ni vet att det är ett tema som jag verkligen uppskattar. Så att... Eh, faktiskt, tumme upp för både Microsoft och, och, eh, och Google. Men ur två lite olika perspektiv. Där, där Google handlade väldigt mycket om att, eh, att, att, att det bara skulle kännas... Medan Microsoft... Jag Microsoft till inte. Och nu gick hon igång i bilen här, min assistent. Eh, sorry för det. Eh, medan Microsoft naturligtvis fokuserade mer på produktivitet. Och det här är ju logiskt också för att Super Bowl är ju i allt väsentligt ett konsumentevent. Eh, så att man vänder sig naturligtvis till konsumenter, men det gick inte att mis ta miste på vilken produktivitetspotential det finns för, för företag i det också. Så tumme upp! Bäst, absolut bäst, tyckte jag var Despicable Me. Alltså eh, den nya Minions-filmen där man skojade med att det inte alls är AI som sitter i bakgrunden och gör alla våra videos, utan det är Naturligtvis, en armé av minions. Och utöver att jag tyckte den var fyndig och rolig så gillar jag lite grann att den, den leker med det här konceptet att initially do things that don't scale. Alltså när vi utvecklar saker, när vi bygger nya saker så behöver vi inte se till att det från början kan skala till miljardpublik och miljardanvändare och, och miljardkapacitet. Utan att man börjar med någonting som inte skalar. En sak idag nummer 479, vad tyckte du